Ellis tebjudning. Åh, titta. Hej allihop. Hej. Och här kommer Ellie. Hej Ellie. Vad har du där? Inbjudningar. Så spännande. Kan ni berätta för Pocoyo och Pato vad Ellie bjudit in dem till? Ja, hon ska ordna en tebjudning. Vad är det? Gillar ni inte Ellies tebjudningar? Vad sa du, Pato? Har Ellie för mycket regler? Sista chansen, grabbar. Vill ni inte gå på Ellies tebjudning? Ellie får åtminstone en gäst till sin tebjudning. Inget går upp mot en varm kopp te. Förutom möjligtvis ett fat nybakade kakor. Mums. Kakorna luktar verkligen gott, eller hur, babyfågeln? Kan ni berätta för Pocoyo och Pato vad det är som luktar så gott? Kakor! Det är Ellies kakor! Just det! Himmelskt! Jag har aldrig sett... Det där var inte särskilt snällt. Vad har vi här? Ellie har ännu en plåt utsökta kakor. Om ni bara hade gått på hennes tebjudning hade ni säkert fått några. Hej! Ellie och hennes docka säger att ni måste ta på er roliga hattar innan ni får några kakor. Ellie och hennes docka säger att ni först måste sjunga kaksången. Ellies kakor, de är bäst. Ni måste visst dansa medan ni sjunger sången. Kära någon. Ja, hon har visst mycket regler. Du kanske gick lite för långt, Ellie. Kan ni berätta för Pocoyo vad det där knastrande ljudet är? Pocoyo, vad håller ni på med? Kära någon. Pocoyo, varför frågar du inte snällt om du kan få en kaka? Hon skulle säkert dela med sig.
Vi ser dem ledsna ut. Säger du att dina kompisar är viktigare än reglerna? Titta vad Ellie har gjort! Vänta! Tror ni att Ellie kommer låta er äta det där? Ja! Får vi äta tårta nu? Fantastiskt! Hurra för att dela! Hurra för tebjudningar! Hej då! Vi ses snart!